precis haft sista morgonyogan på det här stället och det var lite känslosamt. Och nu ska jag gå äta frukost. Kolla bara på den här utsikten. Jag vet inte riktigt hur jag ska klara mig utan det här. Inget cirkelpass. Jag hade tänkt att vi skulle köra gymmet. Men det var det ingen som ville. Så nu så ska jag spela in lite träningspass tänkte jag. För att det är ju nice. Nu har jag fått för mig att jag ska ut och springa intervaller. För att det är det som de ska göra i Juni Challenge idag. Kul. Sol ner 20.53 och klockan är 20.42. Gåsa! Får jag försöka då?